Tjena boys och välkomna tillbaks till en NHL-video här på kanalen. Och idag så har vi en mycket speciell video och en mycket speciell match. För idag så kommer jag möta Lucas Inho faktiskt. Och om ni inte vet vem det är så är det en jäkligt fet YouTube faktiskt. Han är skitgrym på FIFA, han spelar jäkligt mycket Fortnite och är jävligt duktig på det också. Han är typ som ett underbarn i spel, alltså han är jävligt duktig på allting. Så att vi kommer köra en NHL-match mot varandra. Hans kanal finns i beskrivningen, jag väljer att en match på hans kanal också. Jag kommer inte säga hur det gick, men ni får kommentera, ni får checka hans video helt enkelt för att se hur den matchen går. Så nu är det den här matchen som gäller. Jag kan säga så här i alla fall att han är bra. Han är bra, han är inte dålig, alltså han är bra. Så att det kommer vara riktigt nice boys. Så prenumerera, lämna en like på den här videon och checka in Lucas Inhos kanal också. Så hoppar vi igång och kör, så får vi hoppas på att vi kan vinna. Let's go boys. Right boys, då kör vi då. Let's go, det är match. Och som sagt, man ska inte underskatta Lucas Inho, alltså han var bra alltså. Så let's go boys. Jag har valt Chicago, han har valt Nashville. Jag kan säga så här att i hans video så valde jag Tampa och han valde Nashville. Så att checka in hans video också boys. Glöm inte det, så kör vi igång. Nu är matchen igång boys. Kane med pucken. Kane släpper upp den till Duncan Keith. Keith släpper den till Seabrook. Seabrook in mot mål kanske. Nej, vad gör han? Skjuter i luften alltså. All right. Ja, kom igen. Vi har Taves. Aj, varför lägger du den på mål för Saad? Ja, ah, det har varit ett gyllene läge. Kör vi Jonathan Taves. Toe drag kanske. Toe drag! Oh, Taves! Och så Kane. Inte Taves kanske. Nej, pekar in mig bra i mål alltså. Kör vi över till Kane. Kane. Kane med snipen! Patrick Kane sätter dit den. Patrick Kane. Super Kane sätter dit 1-0. Som sagt, han är inte dålig alltså. Han är inte dålig, så det är... Alla mål är viktiga alltså. Alla mål är viktiga. Oh, all right. 1-0 boys. Vi har 1-0 som sagt. Det är tufft alltså, det är tufft. Jag är nervös, jag säger det själv, jag är nervös. Men Patrick Kane i alla fall kliver fram, nummer 88, assisterad av Schmaltz och Debrincat tror jag det var, jag är inte helt säker. Kom igen nu, Anthony Duclair. Duclair, lägg ner en runda. Anisimov släpper in till Duclair kanske. Aj. Vad var det där för onödig utvisning nummer 10, ha? Han hade ju ingen farlig, det var ingen farlig situation överhuvudtaget, kolla här. Patrick Sharp, den där var väldigt, väldigt onödig. Oh, farlig, Hayden. Inte Kane, oj, Patrick Kane, bojaka, sätter det 2-0. Han hade ett ribbskott av Filip Forsberg alltså. Så att han är inte ofarlig. Han hade ett ribbskott av Filip Forsberg, det var en riktig kanon. Vi hade tur som sagt att den träffar ribban och sen vänder vi Hayden till Patrick Kane, pekar in den, hinner inte över på den där sidoförflyttningen och det är 2-0. Patrick Kane the savior alltså. Patrick Kane the savior. Det var just därför jag tog Chicago alltså, för Patrick Kane han är grym alltså. Åh, vad gör du backen? Herregud vad du gick bort dig. Kom igen boys. Schmaltz. Över till the Brinkat. Nej. Nu då? Nej. Så det är ett jävla flygplan som flyger över mig också. Det... All right. 2-1 boys. Han är jäkligt bra. Han är vass på att sätta sina lägen. Alltså Colton Sissons är det som sätter dit den. 1,7 sekunder kvar perioden. Jag vet inte. Alltså den där borde målvakten ta alltså. Det är ingen raket som flyger direkt i krysset. Men. 2-1 boys. Kom igen nu. Vi får inte tappa det. Kane. Åh, han... Patrick Kane! Ja, det där är lite turligt alltså. Den letar sig in under armhålan på Pekarin. Det var typ kompensation för hans mål. Liksom två dåliga målvaktsinsatser alltså. Men Patrick Kane gör hattrick! Som sagt, det där är tabbe av rinna alltså. Det där är tabbe. Men Patrick Kane gör hattrick i alla fall. Som sagt, Patrick the Savior assisterad av Saad och Duncan Keith. Nice boys! Bra Taves! Snyggt! Och så Foppa kanske! Foppa! Aj! Fan också. Nu. Såsar det till Schmaltz. Schmaltz, skott fint. Håller i. Jag tänkte... Åh, du då! Åh, Rinne, vilken räddning! Oh, jag trodde han där... Jag kommer inte... Någonting på H i alla fall. Jag trodde han skulle sticka mot målet. Det var därför jag inte sköt med Schmaltz. Men han blev tacklad liksom. Det var därför jag fick invänta. Men det där var ett bra läge alltså. En väldigt, väldigt bra räddning där av Pekarinne. Kom igen, Anisimov. Vinner teket, så jag. Över. Skott av Patrick Sharp! Ah. Nej,
Nej, vad är det för onödig utvisning? Oh my god, vilka onödiga utvisningar jag tar alltså. Kör. Schmaltz, kom igen, trampa, du är snabb. Schmaltz, starkt. Så spel upp till Duncan Keith som skjuter på täckande spel. Det tog alldeles för lång tid där att skjuta. Gustafsson håller det starkt. Aj, starkt, iskallt menar jag. Och pekar in och får göra en räddning. Kom igen boys, nu har vi powerplay här, kom igen. Schmaltz, viktig tek. Vinner den halvt. Kom igen, kan hon få tag i pucken? Det är Duclair som får pucken, all right. Anthony Duclair. Duclair håller i. Duclair lägger iväg ett skott också, pekar in i täckt, men han räddar den ändå. Duclair. Duclair, snyggt! Åh, oh, vad nära. Schmaltz, över! Skottet kommer, Duclair. Aj. Saad, spinorama, hittar Taves! Åh, oh, den där pucken var nära att glida in. Kom igen nu, Taves. Taves. Till Patrick Kane. Nej, det är Anisimov. Sorry. Men Seabrook. Med pucken. Spelar över den till Anisimov. Anisimov, över till Kane. Kane åker förbi pucken. Vad gör han? Kom igen nu, Seabrook. Seabrook. Ner. Taves. Saad. Anisimov var det tänkt. Bra Seabrook till Taves. Taves. Spelar över den till Martinsen. Över till Anisimov. Oh my god. Rinne. Anisimov då. Kan han få tag i pucken? Kom igen. Martinens har den. Över till Ranta. Och så in till Taves. Jag vet inte om det var Ranta. Jag såg bara ett R och ett A. Kom igen nu boys. Hette han Ranta eller Rutta? Oh my god. Ah, 3-2 boys. Ah, mitt försvarsspel är inte det vassaste idag. Så fan, jag släpper in Jag släpper alltså alldeles för lätta lägen. Viktor Arvidsson gör mål i alla fall. Jag vet inte om det var självmål eller om han fick den där. Jag tror det var han som sköt den. Det såg ut som att det var Seabrook som alltså jag råkade pokechecka in först, men jag tror Arvidsson fick det. Jag tror Arvidsson gjorde målet. All right boys, så att 3-2 alltså. Jag säger det, han är bra alltså. Det är jämna matcher där. Kom igen boys. Nu Jurko till Martinez. Åh, vilken pokecheck, the pokecheck of dreams alltså. Kom igen nu. Jurko, det är din Såja Jurko. Till Hayden skjuter. Rinne, vilken räddning. Han har verkligen steppat upp sig efter sitt misstag alltså, pekar Rinne. Verkligen steppat upp sig efter sitt misstag. Schmaltz. Och backhand. Och Rinne. All right boys, slut på andra perioden. 3-2 står det. Det står 3-2 som sagt. Det är tufft alltså, det är tufft. Det är 17-4 i skott. Så att vi, som sagt, alltså mitt försvarsspel har inte varit bra de här matcherna. Så jag släpper för lätta lägen till honom, om ni fattar vad jag menar liksom. Jag låter honom komma till skottlägen som jag inte borde låta honom. För att han är vass på att göra mål. Alltså han är vass, ni ser. 4 skott, 2 mål. Han är effektiv, han är riktigt effektiv. Vann ett läge här. Åh, Forsberg i ribban igen tror jag. Fan, Forsberg har ju livsfarliga slagskott. Kom igen nu, Saad. Åker runt. Psych! Åh, så går den till Seabrook när jag vill att den ska gå till Kane. Oh my god. Kane. Över, så jag sad. Alltså Kane, jag lovar, han är för bra. Han är för bra. Hattrick och ett ass nu. Hattrick Kane alltså. Det är alltså det som är så skönt med honom är att han är så jäkla smidig med pucken och så samt alltså jäkligt rörlig med gricken alltså. Det enda som är lite negativt med honom är att han är så liten. Så det liksom kommer en närkamp så liksom är det väldigt lätt att ta pucken av honom, men annars är han alltså en gud på isen. Kom igen, här är klantigt spel av Barre igen. Bra pokecheck där, kom igen. Ta den då. Nu då, The Brinkhand. Åh, det är utvisning, Oh! Det där hade kunnat vara farligt annars alltså. The Brinkhand. The Brinkhand, heter han så? Tror det i alla fall. Det hade kunnat vara farligt alltså. Kom igen nu, över till Anisimov. Åh, rinne med. Kom igen boys. Fortfarande powerplay, bra take av Taves. Över till Saad, var det tänkt. Dålig passning då. Men The Brinkhead, över till Duncan Keith. Över då, eller Keith får tag i pucken ändå. Anisimov, Taves, vem var pucken? Det är Taves som var kvar pucken. Taves! Tappar pucken, ah, The Brinkhead. Du måste stanna den där. Kom igen nu, Duclair. Duclair, håller i. Iskallt, hittar du över då? Ah, men vad är det för passningar? Vad är det för passningar? Det är fruktansvärt dålig precision på passningarna alltså. Och Fiala nu mål. Åh, bra räddning. Åh, herregud vad fint. Men vad gör du, Duclair? Nu är det kaos. Den där kommer leta sig in 100%. Vad är det som händer? Alltså, pucken studsar ju hejvilt. Kom igen nu.
Seabrook, trampa upp den, såja. Martinez. Martinez, håller i, snyggt. Martinez, åh, kommer förbi också. Men Martinez, håller i. Snyggt, snyggt. Duclair, aj, vilken teckning han gör. Där då, aj, Rinne. Rinne ett monster i målet, alltså. Rinne ett monster i målet. Nu då Taves, bra Taves. Jäklar vad snabb Taves här. Men Taves, håll i. Spela upp den, rutta, över till. Åh, där tar det stopp. Men Taves, över till Kane. Aj, nu då Sharp. Över till Schmaltz. Jag säger det igen, han är bra alltså. Han är bra på att försvara. Det måste jag säga. Han är väldigt, väldigt bra på att försvara. Det är svårt att ta sig in mot mål alltså. Det är svårt att ta sig in mot mål alltså. Det är liksom det, när man är i anfallszon, det är svårt att ta sig in mot mål. Så det blir liksom att man får snurra ner i hörnerna istället. Och då händer ingenting. Så att han är bra, han är bra. Kom igen, Debrinkant. Över till Keith. Får ta isskjuter också. Utanför, oh my god. Aj, kom igen, Watson då. Får inte ut pucken. Sad. Utanför, oh my god. Debrinkant, över till Taves. Taves håller i. Spelar över den till Duncan Keith. Duncan Keith, över till Anisimo var det tänkt. Kom igen, vem har pucken? Det är Anisimov. Anisimov håller i. 5 sekunder kvar matchen. Anisimov. Det är stark! På i pucken! Aj, den ligger där. All right, boys. Vi vinner matchen i alla fall med 4-2. Pekka Rinne, alltså. Vilken match han gör. Han gjorde misstag där vid... Vad var det? Keynes 3-0 mål. Nej. 3-1 var det kanske. Jag vet inte. Rinne gjorde i alla fall ett misstag. Men en väldigt, väldigt bra match. Som ser 23-12 skott. Han steppade upp verkligen. Han steppade upp. Och han hade ett par ribbskott också. Så att... Den här matchen, den var jämn, den var riktigt jämn. Som sagt, han hade 2 ribbskott, så att han var ofarlig alltså, boys. Så att, har ni gillat videon, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Prenumerera på min kanal, glöm inte att lämna, eller tryck på ringklockan. Prenumerera också på Lucas Innes kanal, som finns i beskrivningen. Checka videon, eller matchen som vi spelar, på hans kanal också. Och kommentera nere för om det finns någon annan som ni vill att jag ska utmana eller så. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag, boys. Jag var bara, ha det bäst.